Och välkomna tillbaka till min kanal och till mitt kök. Idag så kommer jag visa er allting jag äter på en dag. Och jag kommer även visa er hur jag lagar det. Och ni kommer få ta del av alla recepten. Så jag har typ precis vaknat. Jag har bara hunnit sminka mig. Jag står fortfarande i min lilla pyjamas. Jag tänkte i alla fall att jag ska baka scones idag. Och det här receptet, det har jag använt mig av i så himla många år. Alltså det blir så gott. Så vi kör igång direkt för jag är väldigt hungrig. Så jag blandar ihop vetemjöl, bakpulver, salt, olja och vatten. Jag tycker om att faktiskt göra små bullar av det här. Det är väl kanske inte riktigt det man egentligen ska göra med scones. Men jag brukar göra så. Så jag delar degen på hälften. Så blir det en till mig och en till Seppe. Lägg på en plåt. Sådär. Så ska den här in i ugnen på 275 grader i 10 minuter. Till scones så har jag smör, ost och jordgubbsmarmelad. Okej, då testar vi. Och till detta så har jag självklart te. Det måste. Och jag har sörgårdste med lite honung i. Sebbe är faktiskt hemma från jobbet för att han är sjuk, så ni kommer att höra honom i bakgrunden under dagen. Jag har suttit flera timmar nu och redigerat. Men nu börjar jag bli lite småhungrig, så det blir dags att börja på lunchen. Och jag har ingenting speciellt planerat till lunchen. Jag har inte köpt någonting speciellt, utan det här får bara bli en sån här typ kylskåpsrensning av allting som jag kan hitta. Och bara försöka slänga ihop någonting som förhoppningsvis blir gott till slutändan. Så jag börjar med att steka ihop lite champinjoner och paprika. Jag kryddar med lite lökpulver och salt. Och så flyttar jag över det här till en behållare så länge. Jag häller i lite mer olja i pannan och så lägger jag på ett rispapper. Jag knäcker två ägg i rispappret. Och så häller jag på svampen och paprikan. Jag lägger även på lite ost. Det är så himla grått och mörkt ute idag, så jag vet inte vad jag ska filma, för det är mörkt precis överallt. Men här har vi den lilla improviserade lunchen. Alltså jag tycker inte om omelett. Det är ingenting som faller mig i smaken. Men det här är gott. Tummen upp. Min dag är varken rolig eller händelsefull idag. Jag har jättemycket att redigera, så det är det jag håller på med. Och sen när jag redigerar klart så har jag ett skolarbete som jag måste fortsätta på. Nu ska jag påbörja kvällsmaten och jag är så taggad på det här receptet. Det här är inte mitt recept, utan jag hittade det här genom Instagram. Det här är en vegetarisk variant på stekt fläsk med löksås. Och det är någonting som jag tyckte var asgott för när jag åt kött. För att göra fläsket så behövs det tofu, och den här skär jag upp i tunna bitar. Och sen så kommer jag steka den i rikligt med olja så att den får mycket färg. Och när de har fått färg så tar jag upp dem och lägger över dem på en tallrik.
Vi ska göra en kryddblandning till det här. De här tofubitarna ska stekas i senare. Jag vet inte om ni hörs jättemycket för det låter som fan när man tillagar det här. En skål. Vi behöver soja. Ja. Åh, jag fick soja i ögonen. Rökt paprikapulver. Och det har jag faktiskt köpt speciellt till det här. Jäklar vad rökigt det luktar. Farinsocker. Oj. Oj. Så blandar vi ihop det här. Så nu när alla är färdigstekta så häller vi i alla här igen. Och så häller vi på den här. Helvete vad det är. Vad rökigt. Ett litet tips är att göra några stycken i taget. Istället för alla. Så nu är de färdiga. Till här ska vi ha en sås och det ska vara löksås. Men här improviserar jag lite för att jag brukar göra egen gräddsås. Och den blir skitgod. Så jag tänker att jag gör den gräddsåsen bara att jag har i lök också. Så tror jag att det blir skitbra. Jag skurrar upp massa med lök som jag har i en kastrull. Så steker jag runt det här tills de har fått färg och mjuknat. Nu häller jag på i mat. Och mitt bästa tips när vi gör den här såsen är att hela tiden ha en sked till hands. Så att man kan smaka hela tiden och se om man tycker det smakar gott. Eller det behövs mer soja eller vad som helst i. Så jag häller i soja. Blandar vi runt lite. Jag kommer faktiskt ha i lökpulver, för det här är ju faktiskt löksås. Kantarellfond är så himla gott att ha i. Blanda runt. Så smakar vi av lite. Det var typ perfekt på första försöket. Alltså min fina uppläggning är typ helt förstådd. Jag skulle även haft en djup tallrik istället för såsen bara åker överallt ingenstans. Varför har du inte en gaffel? Jag tycker om att äta med sked. Så. Det var gott. Men det hade varit godare med typ biffar. Nej. Biffar gjorda på formbar färs eller typ köttbullar. Alltså du och ditt jävla kissande. Jag tycker det är lite tidskrävande att tillaga tofun och sånt här. Så jag tror inte jag kommer göra det igen. Men jag kommer helt klart göra löksåsen igen. Bara att jag har något annat tillbehör till. Alltså jag ska vara ärlig och säga att jag mår skit. Sen är jag hemma och är sjuk. Och... alltså jag är fan också sjuk. Alltså jag mår så himla illa. Och alltså så här, mår allmänt dåligt. Och jag har försökt att så här knuffa bort och bara nope, jag är inte sjuk. Jag har inte tid att vara sjuk. Men alltså jag mår skit. Rent ut sagt. Så glad i alla fall att jag har lyckats filma in den här videon till er så att ni får en video den här veckan. Men jag tänkte i alla fall säga... tack för att ni tittar på denna videon. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. När jag förhoppningsvis är frisk igen. Hej då. Take me back to those easy